Hva faen, det brødet der da? Brødet! Fra med tuttarna da! Nej. Fra med tuttarna! Nej! Kom nu lilla snygging! Nej! Låt mig bara vara! Kom nu! Kom till lilla pappa, jag kallas för Björn! Kom nu! Kom då! Kom igen då! Nej! Fan! Hello YouTube Awards, Poppy Brother! Fan, du kommer bli helt snart. Ja, det kommer bli du riktigt. Du har redan börjat tappa stämman lite. Ja, jag vet vad min chef sa. Du börjar se ut som en goldbug, sa han. Goldbug. Och jag bara gjorde så här på chefen direkt. Nej, känns så fan och välkomna tillbaka till en ny video. Yes. Idag ska vi svara på rykten om oss själva. Ja. Och nu vet ju inte jag om det här är bara spekulationer eller konspirationsteorier folk har om oss. Eller om det är äkta, det vet inte jag. Exakt, många har liksom, ju liksom bara sökt sanningen i det yttre för att kunna hitta om vi har aliens och skit. Ungefär samma sak har hänt mellan mig och Jacka nu. Folk har sökt tillbaka långt i tiden. Ja. För jag och Jacka har ju levt så pass långt liv nu. Alltså vi har ju varit, alltså, liksom varit med när smedan och skit körde. Så att det här kommer bli tvärsört. Jag har hört att ryktena säger att du har en släkt med bröderna Balduli. Ja, det är jag. Orjus Svetten. Jag bara, fan, är du med eller? Krilla har valt ut 10 frågor, för jag har frågor på min Instagram här, men Krilla har kollat på bägge typ. Ja. Så han har tagit ut 10 av de bästa frågorna, och jag vet inte de här frågorna. Så nej. Det ska bli kul. Exakt, saken är så här att jag har som sagt skrivit ner alla i min mobil, och uppläsare av det har vi Julia Punghaka! Punghaka. Hon är även deltidsanställd på Bröderna Berg AB då. Vi har ju även aktieobligationer, dels Elgiganten. Sen har vi haft i NetOnNet, Netflix. Och sen Pornhub ligger vår största del i. Mm. Så det är klart att det är gött när man ser att folk runkar och liksom tjänar deg. Det är gött som fan. Ja, det. Men vi ska hoppa rakt in i videon med skön stämning, goa frågor. Att ni var huvudmännen bakom helikopterrånet. Vad tror folk? Nej, det var vi inte. Alltså, saken är så här, vi var väl inte riktigt huvudmännen. Men man kan säga att jag och Jacke hade lite finger med i spelet. Det var ju nämligen vi två som tog fram ritningarna helt över taket, den här glaskupolen, när de gick ner. Och det var ju dels farsan och hans jobbarkompis Conny som hjälpte oss till att få fram de här ritningarna. Conny, kom ihåg. Ja. Alltså, så liten del i helikopterrånet hade vi då. Ja. Att ni ständigt hamnar i bråk på klubben. Ja, det kan fan stämma. Ja, det kan stämma. Jag har hört att folk tycker att jag ser jävligt dryg ut. Ja. Men sen vet jag inte om det beror på det. Nu kanske det beror på våra dåliga uttalanden. Ja, det kan det för sig. Det kan bero på det, därför folk kommer fram och bråkar. Vi har ju berättat det i Storytimes i för sig varför vi har bråkat och grejer. Men ja, det kommer fram folk och vill bråka jämt. Men saken är så här att jämt när vi går ut och festar så har Jack nästan jämt gjort ett samarbete med partykungen.se. Och då får han olika linser, ibland har han röda ögon, ibland ser han ut som en blå demon och skit. Det är klart folk stör sig. En gång kom han ju in med en smedjack och två hammare. Och han trodde inte att det skulle bli bråk. Ja, fast det är övergång på Strömpes då. Det här kan vi diskutera om varför folk var irriterade på Krille. Var ju den dagen du fick en flaska i sidan. Ja, helvete. Det var när Krille sitter vid drinkbordet så har han alltså vanliga glasögon utan glas. Han sitter bara med bågar, så sitter han så här med så här serpentin, vad heter det? När de kommer och filmar, Krille bara sitter så här. Ja, då var jag helt, alltså jag mådde piss då var jag låtsas fack. Ja, då var det låtsas fack. Men i alla fall, då gick vi upp på toaletten på övre Strömpis, på övervåningen, fast det är toaletter. Och då var det en kille som började bara, vad fan har du för jävla pisslag på kepsen? Och jag bara, vem fan är du? Ja. Och då var det ju världens jävla bråk. Då klippte vi upp honom mot väggen och brottade ner och skulle bryta av en armen. Och då kom han ju loss ifrån greppet. Då hade han ställt sin Heineken-flaska på den jävla tvättbrädan. Eller på den där, när man står och diskar av sig. Diskstället. Diskar. Ja, och tvättar av sig. Ja, det är lite morgontrött på henne. Jag har inte fått in mig alltså tillräckligt många rörtjur i alla fall. Innan han ska gå bara, din jävla fitta, vad tror du? Och sen bara kasta flaskan. Men jag var ju snabb som snittnellmannen och skyddade mig. Men jag var helt jävla blå på underarmen. Fan, jag kommer ihåg vad arg jag var då när jag sprang ut och bara skrek efter den där jävla. Ja, vilken jävla idiot. Och då frågade vi, men var det inte han som vi bråkade med på dansgolvet med? Ja, men honom klippte vi på dansgolvet sen. Jag klippte en ny sida, men då åkte jag ut. Ja, dum huvud alltså. Ja. Men i alla fall, vi går vidare. Att ni egentligen är blyga och vågar knappt prata i verkligheten. Ja, vem fan kan ställa en sån fråga? Ja, jag fattar inte det alltså. Du vet, alltså, folk frågar mig jämt, bara, är Krille likadan bakom kameran som han är i verkligheten? Jag kan säga så, i verkligheten är han typ 10 gånger värre. Då finns det absolut inget filter. Det gör det inte på kanal heller, men det finns lite filter ändå på något sätt. Man måste ju ändå tänka lite vad man säger. Ja. I verkligheten
Hade Krille varit YouTube i verkligheten så hade han varit bannad för 2 år sedan. Alltså om man skulle filma mig och inte jag skulle veta att det fanns några dolda kameror och så här och liksom att det skulle vara från olika vinklar. Ja, men lite Big Brother. Ja, lite Big Brother. Man hade haft en ful jävla mygga som gömdes under tröjan och sånt där. Kört. Då hade jag varit tvärkörd för att alltså jag kan säga så pass brutala saker som får till och med Niklas Eliasson och Örebromannen att verka mild. Nej, men Niklas Eliasson. Ja, han är ju ute nu. Att ni två är tillsammans. Alltså det är väl deltid sant, ja, men vi brukar tyra oss om rövhålet. Mitt har börjat glappas in i helvete nu så jag har fått vattenstrumpa i ärsen. Har du hört den där bögskämten? När det var 2 killar som badade i simhallen. Så fes den ena så flöt upp åt vitt. Ja men för fan Jacke, det är så jävla tid. Det där är så jävla vid. Varför läser de sånt här? Ja men det är så jävla vidrig. Jag ändrade den på jobbet igår när jag satt åt och jag kan kolla på halssugningar och allting ni äter. Det har jag inga problem med för att jag har ingen sympati på det sättet. Halssugningar. Nej vars, men nu lät jag riktigt sjuk. Ja. Men alltså när han drog det där skämtet då höll jag fan på att spy. Tänk en gammal, du vet, saltgurka du vet bara. Nej men för helvete, nej men vi är inte tillsammans. Vi är bra, det är brother in arms. Att Jacke låg med massa andra tjejer när han och Emily var ihop. Och det stämmer! Det stämmer. Det kan jag nästan gå god för. Och det kan farsan också gå god. Nej, det stämmer absolut inte. Nej, den här får inte. Vi ta då. Jag kan säga så här att jag är fan nog en av de mest trognaste pojkvännerna man kan ha faktiskt. Ja, nu får vi ta tungt, Jacke. Du har alltid, haft problem, dels med, vad heter det, med all alkohol. Sen har du haft problem med att passa tider. Nej, men jag kan faktiskt säga att jag har aldrig varit otrogen och skulle aldrig vara där. Jag hatar sånt här alltså. Ja, otrohet är ju alltså, sakerna så här, jag brukar alltid vända på det. Så här, folk snackar bara, åh fan, jävla snygg brud, henne borde du liksom haft sex med skit. Jag brukar alltid säga så här, vi vänder på det. Tänk om du skulle komma hem och din tjej skulle varit otrogen. Hur skulle du må då? Man får alltid vända på kort. Ja, men alltså man får man ska aldrig tänka, såra någon på det sättet. Man får alltid tänka utifrån sin egna moral. Ja, exakt. Jag skulle aldrig kunna vara otrogen. Sen att man kan vara ute på klubben och prata med tjejer som jag och Jacke, ja, när vi är ute och festar. Det är klart att det kommer fram brudar och vi sitter vid vårat drinktable och snackar lite goja. Det händer jämt. Alltså det kan man göra. Liksom ha lite, alltså, lite social media experiment snackparty. Ja, men det är en jävla skillnad på att prata med en tjej. Ja, ja, ja. Tjej, liksom. Men sen liksom, kanske du behöver ju inte hålla på blygläpparna hela tiden. Du kan ju släppa lite. Men du kan ju bara hålla så här på blygläpparna och bara dra åt sidan. Går du så här på klubben då håller du läppen bara? Ja, bara så går man bara förbi med blygläpparna och så här. De bara, vad håller du i? Mamma, det är 2 fuktiga läppar. Att ni är rasister, homofober och sexister. Ja, nästa! Men. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag tycker inte jag är något av det faktiskt. För det första så är jag realist och jag är ingen kvinnoförnedrare. Nej. Och ingen jävla sexist. Det är ju inte. Då jag kan de ju fokusera på andra idioter på den här communityt. Ja, jag kan faktiskt hålla med där. Alltså, jag är varken någonting av det där heller. Jag känner inte att jag är rasist för att jag hatar inte alla invandrare. Nej. Jag är absolut inte sexist bara för att jag framhäver mig själv dåligt i vissa saker och kan skämta om saker. Och homofobiskt, det är också lite starkt ord. För att jag vill inte att de som homosexuella ska skadas eller dö på något sätt. Det är bara det att jag liksom inte stödjer det de sysslar med. Nej. Så att det liksom, så homofobiskt att dra den gränsen, den är lite lång också. Det låter ju som att vi är jättehemska människor när folk skriver sådär. Fast det är vi ju inte. Alltså alla som känner oss i verkligheten och alla tjejer vi har varit tillsammans med någon gång. Alltså vi skulle kunna nästan, måste vi ge referenser känns det som. För det känns ju nästan att vi är bra killar. Det känns ju nästan som att varje gång jag och Jacke gör något så ska, det är ungefär som att söka bostad. Då ska man skicka in referenser från senaste, alltså när man har bott och det ska vara telefonnummer, kontaktperson och skit. Ja, nästa fråga. Nästa fråga. Att ni körde anabola innan ni blev kända. Nej, det har fan inte jag gjort. Nej. För det första så var jag testad precis innan vi började med YouTube. Ja. Då var jag som störst. Ja, däremot när jag började med YouTube, då tog det här över så mycket tid. Mm. För i början då jobbade vi ju hela tiden också. Ja. Och sen åkte vi iväg, vi var mycket med Jocko då. Ja, det var det. Så vi var inte hemma någon helg och vardagarna var jätteslitsamt och grejer. Så att jag slutade ju typ med min seriösa träning när vi började med tuben däremot. Ja, det gjorde du faktiskt. Du började släcka lite där. Men det är lite det som Jack är inne på. Anledningen till att Jacke blev mindre under en period var ju som sagt att vi hade väldigt mycket att göra. Vi var iväg mycket med Jocke och Jonna och vi reste land och rik och körde lite såhär spöksaker. Mm. Och maten vart jävligt lidande. Nu var det så att jag såg alltid till att ha med mig grejer så jag kunde äta. Jag har alltid varit så. Jag hade med mig proteinbar, så jag hade med mig liksom proteinpulver och så här shakes och allt möjligt. Men Jacke, han var lite latare på det där. Ja. Och fick inte med sig liksom alla produkter. Så nej. Det har varit lite sämre för honom. Men nej, ingen av oss har någonsin kört någonting som man inte får köra som skulle kunna hjälpa till med musklerna. Sen att vi pumpar i oss liksom massa beta-alanin och PBO och skit. Sånt, koffein och sånt som är fettförbrännande. Kreatin. Ja, det alltså, har vi gjort. Vanliga kosttillskott har vi tagit. Men inga steroider. Men inga hormoner eller någonting. Nej. Och vi båda blev testade och det var ju blankt. Det enda de hittade mig var ju ingen själ då.
att Jocke betalar allt ni gör och köper era kläder och så vidare. Ja, okay. Den där jävla frågan, den är hemsk. Ja, alltså det där är värst jag vet. Jag kommer ihåg när vi började med YouTube där. Så fort vi gjorde någonting eller lade upp en bild, då kommer alla bara: Jocke har köpt den där tröjan, Jocke har gjort det där, Jocke har gjort det där. Jag ska veta ärligt mot er, vi har inte fått en enda krona av Jocke. Och vi har inte bett om pengar av Jocke. Nej. Eller visst, han har mycket pengar och vi är vanliga arbetare. Jag skulle aldrig gå och be min egen bror om pengar ändå. Nej. För det han gör, det är hans pengar. Han har tjänat ihop dem själv och han förtjänar ju de pengarna. Ja, det gör han absolut. Och vi jobbar ju med vanliga jobb och då förtjänar vi de pengarna. Jag menar, jag skulle aldrig gå och snylta av honom bara för att han har pengar. Jag skiter fullständigt i om han har 1 miljon eller 100 kronor på kontot. Jag ser inte det när det handlar om alltså bröderskap och sånt. Nej. Exakt det som Jacke säger. Alltså vi har inte fått alltså några pengar eller några kläder på raka hand så här av Jocke. Sen att vi har varit iväg och spelat in, till exempel jag var på Liseberg i somras med Jocke och han betalade mitt hotellrum och sånt. Absolut, det där har han gjort flera gånger. Att han har betalt mitt boende när han har velat att vi ska komma ner. Det kan jag ju medge, men han har aldrig köpt några kläder och något sånt här. Men alltså han har ju liksom, han är ju inte så här svinsnål mot oss. Det är klart att han har bjudit på mat och sånt, men det är inte så här, han öser inga pengar på oss. Han betalar absolut inte våra resor. Nej. Han betalar inte våra festkvällar och han betalar inte någonting ur våra garderob. Sen att han har bjudit på hotell och sånt, det kan jag medge och liksom, det är ju världens bästa brorsa liksom. Det är ju Jacka också. Vi är ju liksom ett gäng. Ja, vi är ju så tre fina svampar som har vuxit upp mitt ute i skogen, va. Och nu försöker ju ni och ert klientel trampa på våra svampar. Och vad gör man då? Nej, man ringer ju inte till Simex för de tar ju bort skadedjur. Så de är ju uppe i Ljungby och röjer. Nu ringer vi morsan och farsan och de kommer in med två jävla gräslökar. Ja. Han kommer in som han imser vid sin spindel. Ja, så. Ja, vad säger han då? Jag vet inte när han kommer med de här gastuberna och börjar sputa. Ja. Let's kill some bugs. Ja, han bara, where is the bugs? Så ser man så här, vad en sån här stor jävla pung hänger full med sperma. Ja, kör vi nästa. Tar vi nästa fråga. Att ni säljer saker som är olagligt och gömmer era tillgångar på Caymanöarna. Ja, men det här kan faktiskt stämma. Saken är så här, får jag bara fråga saker, Julia. Varför gör du så här när du inte är med i kameran? Det är bara att ni säljer saker. Jag vet inte vad det syntes. Ja, det här kom något. Snigelögat. Alltså vi säljer ju inga saker så. Det är ju det att jag och Jacke, vi har länge haft ett bolag som ligger nu i Lettland. Där vi driver en egen eskortfirma. Och det är klart att vi säljer tjejer till högst pris. Det har vi alltid gjort. Nej, det har vi inte gjort. Nej. Alltså vi jobbar ju med två vanliga jobb. Och sen, eller varsitt vanligt jobb. Ja. Och sen håller vi på med YouTube. Det drar in lite pengar här med. Men det är inte så mycket här inte. Men det är klart, så vi klarar oss. Ja, det är ett litet kosttillskott, eller tillskott kan man säga. Ja, kosttillskott har vi käkat pengar. Nej, men typ om vi åker iväg på en festival till exempel. Eller om vi åker utomlands. Då sparar vi pengar ifrån YouTube. Ja. Och sen lägger vi det på resan. Ja. Gör vi. Så det finansierar ju ändå våra resor och sånt där. Ja, det gör det. Så nu har vi planerat. Så nu, det vi tjänar nu, just nu, det går ju först till State of Trance här. Som vi ska åka på i februari. Och sen ska vi ta en liten del till att åka tillbaka till Ultra i sommar. Fast den här gången ska vi inte vara borta en vecka. Nej, utan vi ska vara borta 4 dagar. Vi åker ner på en torsdag, sen åker vi hem på måndag när festivalen är slut. Så vi ska träffa Said och de här grabbarna som vi var med förra året. De är jävla sköna grabbar faktiskt. De kommer från Stockholm, helt underbara individer. Vi kollar på löven. Ingen visste att vi liksom skulle filma våran sak. Vi får inga pengar av våran bror. Vi får inga pengar av vår familj. Vi får pengarna av staten för att vi skattar och börjar betala. Ja. Att ni har träffat The Chainsmokers. Det stämmer faktiskt, men problemet var att Jacke... Jag gjorde inte det här. Grejen är att vi var på Bråvalla med Jocke. Ja. Och Jocke skulle träffa The Chainsmokers. Ja. Och Jocke frågade mig och Krille ville hänga med och se dem. Absolut. Och då sa han att vänta, det kommer om en stund så ska vi gå. Ja. Då tänkte jag, går jag och pissar så länge när jag kommer tillbaka, var det Krille och Jocke då? Jo, de är hos kedjerökarna redan och pratar. Ja. Och jag fick sitta där helt ensam. Det var så här att som sagt, Jocke skulle ju ha en intervju med dem på Bråvalla för att de skulle spela mainstage på Bråvalla. Nu hade de i sig bara en scen. Men i alla fall, och då frågade Jocke liksom. Scener. Ja, två scener. Då frågade Jocke så bröder som vi är. Han bara, do you wanna go to see Chainsmokers? Ja, vi bara, för fan. Och då sa Jacke, åh fan, jag måste pissa först. Sen försvann jag och jag ringde honom 300 gånger. Så då svarade jag inte Jacke. Och då sa Jocke så här, du får ta med Julia istället. Då tar jag med Jullan, så gick vi och träffade kedjerökarna. Och det första de sa när jag kom, de bara, oh my fucking god. Jag bara, yo guys, de bara, Will Sparks. Jag bara, shut the fuck up bro. Oh, nej, men om jag... Will Sparks, sorry. Nej, då, det där kommer ta visst. Sen. Ja, om jag ska vara riktigt ärlig, vet du vad jag gjorde när jag träffade Chainsmokers? Vår skitpackare skulle gå in och hälsa dem. Välte den, välte spritflaskan. Du välte hela bordet. Och de bara, vad fan är det? De bara, what the fuck is det här för klåpar? Okej, vi tar den sista frågan här. För att de flesta frågor är nästan likadana. Ja. Så att, men den här frågan är jävligt viktig. Ja, det är det Martin Timmel som äger våran fanpage?
Ja, det är det faktiskt. Alltså saken är så här, sen Timmel gick ut till Mito och alla sa att han håller på med den där tjejen i den där badtunnan uppe på Järvsö, vad fan han var någonstans. 4 av 5 badtunnor. Ja, 4 av 5 badtunnor. Då sa han så här, han bara, du, kan jag ta över den från Page? Då sa jag till Timmel, alltså, det beror på om du och Anders kan fixa liksom sidan själva, för jag vet ju att ni båda har varit väldigt sexistiska i TV. Jag vet, har inte Anders åkt dit för någonting? Ja, han fick ju lämna också. Han sa att han skulle slicka någon live och skit. Han var helt sjuk. Nej, fan vad sjukt. Nej. Jo, men vi vet inte om det här som ligger bakom. Det kan vara då. Ja. Men det får nog ha teorier om. Ja. Men tack så fan för att ni tittar på den här videon i alla fall. Och ja, kommentera om vi ska göra en del 2. Och du, glöm för helvete inte ringklockan där uppe. Och det är så jävla gött att ni stödjer The Swedish Brothers of the fucking Arms. Ja. Yeah. Och yeah. Vi kommer även släppa en merch snart. Krilla har den på gång. Ja, vi håller på. Och som sagt, jag såg att många inte tyckte om det här glittret som var ifrån loggan. Utan de ville bara ha våra ansikten. Bröderna Berg med stor text och YouTube-knappen. Den är på gång. Vi har en kille som heter Gustav som håller på att jobba med våra merch just nu. Och vi kommer släppa dem. Och jag såg även att priset var lite för dyrt, tyckte många. Så att jag och Jacke kommer släppa dem för 149 spänn styck. Mm. Anledningen till att vi gör det är att materialet till t-shirtarna inte är så jävla billigt som folk tror. För att vi vill ha lite kvalitet så att de sitter åt runt armar och skit. Så ja, att man liksom känner att det är en kvalitetströja. Yes. Men när det blir aktuellt så kommer ni få webbadress och ni kommer kunna tjacka våra merch. Till dess tar ni fan hand om er! Ja, och glöm inte att prenumerera om ni är nya på kanalen, så ses vi i nästa video. Ja, det gör vi. Bra. Hej då. Better.